Nej, jag är inte riktigt nöjd. Så jag funderar på om jag ska skaffa någonting som bara lyser upp greenscreenen ordentligt, om man säger så. Men det är bara jag. Men nu kör vi. Hallå allesammans, välkommen med mig Smutsen. Vi spelar, nu kändes vi väldigt ljus bara för det, bara för att jag sitter och lajar här. Vi drar ner den. Och sen drar vi ut mig lite så där någonting kör vi. Nu kör vi kör Fantasy XVI, spelar vidare. Vi slogs ju, eller Fedor kom här och visade sig på styva linan tills han insåg vilka vi var. Jag tänker inte köpa en proffslampa. What else? We find the cast stones and we crush them. You get your traders. Du köper något billigt skit på Biltema. All right then. All right then. Då måste du subba för ganska många månader i att om du vill att jag ska köpa en kamera för 18 papp. Eller lampa för 18 papp. Couldn't if I wanted to. They always come to town to collect the passes. Meet us outside the gate. I tried following them once, but they spotted me halfway down the trail. Said they'd string me up. We'll try it this time. Which way were they going? Back down the road towards Leighton's Cleft. To Leighton's Cleft then. Leighton's Cleft is to the south past the camp. Ja, strunt samma. Jag kan bry mig sånt där när jag är professionell, tänker jag bara. Search for the cast stones lair. Och då ser vi att vi ska rida tillbaka ut dit där vi var för innan vi kom till den här byn helt enkelt. Det var väl tur att jag kanske inte utforskade så mycket eftersom jag hade på känn att vi kanske skulle göra det ändå. Hallå. Jävla råttor. Jag kollade upp där innan streamen. Jag vet inte om du såg det egentligen. Att, ja, jag orkar inte leta upp det igen. Jag har typ gjort 12 hunds av 35. Det, och tanke på hur, om man hoppar så här och kollar så har jag spelat 71% av storyn. Så det är ganska lång tid. Ja precis, 36 timmar har jag slagit över. 71% av storyn är klar. Men om jag ska köra alla hunds och sidequests så har jag insett, jag fick inte ens springa till den där lilla itemet där, att det är ganska mycket tid kvar. Så jag vill kanske börja tumma lite på hunds och det här framöver. That's the one who's been sticking his nose in our business. You should have minded your own. Die! Ja, där hade vi. Come on! I doubt these were the ringleaders. But at least we know we're on Jaha, the right okej. track. Får vi ta den här lilla looten ute? Ja, men jag har ändå kommit, om man säger, 71% av själva storyn. Så det känns ju, om man bara fokuserar storyn så är det kanske en 10-15 timmar kvar, tror jag. 10-15 timmar. Då ska jag bara fortsätta köra alla sidequests och det. Då lär det ta tid, om man säger så. Så det känns som att jag kanske, de där hundsen kör off-cam. Så tänker jag. Alltså det vill säga att härifrån nu så kör jag typ inte något officiellt typ hands, utan bara springa på någon. Då slår vi den, men vi kommer inte jaga rätt på någon, och sen när jag livestreamar klart här, då kan jag sitta på egen kammare och spela in och jaga hands och publicera också. Så funderar jag på att göra. Annars kommer jag inte hinna klart med det här spelet under semestern. Det är det som är det sorgliga med det. It will be a shame when they chop them off. But till then, let's make the most of it.
Make the most of it. Kan ju vara så att mina green screen har kommit lite närmare, därför kanske. Om vi ska... Stones, I take it. They don't deserve any mercy, Clive. I wasn't planning on showing them any. We're ready when you are, Theodore. Oh, I'm ready. Oh shit, okej, nu slåss vi här. Fuck. That guard from Buckland. Kill them all! Ja, ursäkta mig, men... Jag försöker faktiskt ta hand om dina pöbel till fotgängare här. Då kan inte du hålla på och slå på mig. Det gör liksom ont, om du förstår det. Nice try. Too slow! Nej, vi aktiverar den lika bra. VS like Vampire Survivor. Jag började tänka till VS-lir. Jag bara, fan snackar han för skit? VS-lir. Vampire Survivors tar så jävla tid och 3 olika lir nu, ja. Och jag har inte spelat ett enda sånt spel när sen Vampire Survivor blev typ populärt och grejer. Och fan. And they say crime doesn't pay. Gold chains, rings, purses. And traders' passes. Dozens of them. Have the names been changed? Jag funderar på fredag kanske blir rätt. I recognize some of Jag them. köpte ett på en Steam-rea här. No doubt Goots's is somewhere among them. Now I just need to sort through it all and return everything to the people it was taken from. We should go and give Eloise the good news. Can we leave things here in your hands, Theodore? Of course. Oh, and be sure to tell her of the part I played, won't you? Det mest intressant, jag läste en grej här just för någon timme sedan att de försöker med namnunderskrifter nu få att Dino Crisis ska ju bli en remake på den. Det är så humoristiskt att jag precis håller på att spela det på Retro onsdag här på stream. Och det andra intressanta är ju också att jag spelade ju Super Mario RPG som helt plötsligt nu kommer att släppas här. Så det känns som att jag ligger precis i sån... Spelar sådana spel som är populära som kommer remake på. Super Mario RPG, precis, det ska släppas i höst. Det är för jävligt. Dags för det att spela F-Zero till SNES. Jag tycker alltså... Med tanke på vilket bra jobb Sega gjorde med det senaste F-Zero-spelet så tycker jag definitivt att Nintendo borde kanske ta sig en titt och kolla på att göra ett till sådant spel. Nu är vi kanske inte Switchen är den optimala maskinen för det, men jag tänker att jag tycker liksom att de borde leja ut om de inte själva har någon idé och sådär. Nintendo brukar säga att de brukar gärna vilja ha någon typ ny funktion eller grej i sina spel för att de ska göra ett nytt spel. Men det är inte helt fel att göra en regelrätt uppföljare heller om man säger så. Tycker jag personligen. Inte när det kommer till F-Zero. Alltså det hade kunnat vara ett F-Zero GX 2 typ. Svårare så är det inte. Med modernare grafik, 60 FPS och allt sånt där. How goes the hunt? My brother isn't getting in your way, I trust. Quite the opposite. Alltså F-Zero är ju... Alla spel är bra. 120 ja, det hade varit häftigt. Det hade varit mäktigt.
So it was the 120 fordon. Stones who were behind it all. Theo told me he'd been on their trail. And their demise solves 3 problems at a stroke. That of the pickpockets, the bandits pulling their strings, and the passes they were stealing. I only hope jag tror det är 30 bara i recovered. F064 och GX. Theo's return will tell. Speaking of whom, welcome home. Nej, för de där banorna med 30 före ändå när man spelar på lite svårare svårighetsgrad är ju brutalt svårt. Here, Clive. Goods' pass. Ask him to keep a closer eye on it from now on, would you? Ja. I will. Thank you. El, I've asked our boys to carry the rest of the goods back. Can I count on your help in Alltså sorting det är through ett it all? spel som man verkligen måste spela och öva på och bli bra på, kort och gott, alltså, för att hantera alla dessa kaos. Det ska vara så, jag håller med. We're on the same side. I don't understand. As you now know all too well, we at the Crimson Caravans are always happy to help those in need. For a small fee, we will move anything that needs moving. Be that goods to market, or bearers away from it. I was the first my sister helped escape. If it wasn't for her, I'd have been branded as a boy. Det kan du även göra i det här spelet. Du kan ju slå på auto-dodge, auto-attack och allt sånt där skit i det här spelet. Det är helt brutalt. I Fire Fantasy. I would. It seems our purpose is the same in more ways than one. Och då kan du tänka dig att jag inte egentligen haft svårt i en enda fight i det här spelet. Och jag har inte behövt grinda egentligen någonting. The honor is ours. Here, Clive. Återigen så är dialogen lite långsamma. om jag ska säga mig helt ärligt. What is it? El has friends in high places while I have associates in lower ones. That mark is proof that you're a friend to us both. The two emblems are joined to form the collar and compass. I shall bear it with pride. Well, all that remains is to wish Jag har you inget a safe problem. onward journey. Goots' pass should secure you a place on the caravan. But if you encounter any difficulties, alltså jag har inget problem om det är dialog mellan till exempel Gillar och Clive här. Clive menar We'll för det är ändå liksom 2 huvudkaraktärer, precis som med Sid och allt sånt där. Men här har vi 2 personer som vi har ju haft en liten kort encounter med. Jag räknar med att vi inte kommer typ sätta på dem så mycket till. Och så bara... Oj, ska det målas på en massa dialog och sånt som känns onödigt? Vi har onödiga ord. Det är för att de inte fick inte plats med fler tecken i geten. Det är därför. right then. Let's get this back to Gates. Precis. And then it's on to the Dominion. Speak the guts. Där framme. Ja, för det är lite liksom... Nu kom det en massa sidequest här. Vi aktiverade en massa sidequest här. Nej, men just att... Som här då. That well-notched steel and impressive physique. I have need of a sword for hire, and yours looks to be a weapon well worth the coin. Might you be convinced to offer me the use of those formidable arms? How exactly do you intend to use them? Well, being something of a scholar of Zemeckis history, I wish to investigate the ruins near the city. And I require a rugged companion, lest I find myself waylaid by ne'er-do-wells or the beasts sent to roam the area. Should you accept, you will not only earn yourself material wealth, but partake of the true treasure that awaits us there. The rich and storied history of Zemeckis. Well, will you ever party to a finer proposition? My arms are yours. Som sagt. Jaha, ska vi iväg på en gång? Jag tänkte bara att jag skulle plocka upp alla sidequest och... Where are we going? Along the old Zemeckis road.
And from there, onward Så att jag to liksom discovery. har dem när jag There typ is not a moment to lose. känner för att hyvla av dem. Alltså, Wait. Good luck with your ne'er-do-wells. onward to discovery. Det var så att vi kunde... Ja, det är precis här utanför. Make sure he doesn't get himself killed. I see you've been of some assistance to Eloise. Perhaps you can extend me the same kindness? Show me the money liksom, hallå, What are pengar. you doing? Finding someone. You see, I've been having trouble with thieves, and despite the many pains I've taken, I can't stop them from rummaging through my packs. I was griping about my lot to a friend of mine a few days back, and he offered to track the culprits down. Now, Joseph's a sellsword, and a good one at that. But he's been gone days, and I'm beginning to fear the worst. Why not? Any idea where his search for the thieves might have taken him? The old Zemeckis Road, perhaps? He doubted they would be fool enough to linger here in Boklad. Joseph's lived a hard life. Made him grey long before his time. I just pray he hasn't been killed over a few sacks of grain. I can't imagine there are too many grey-haired sellswords around. Hopefully someone will have seen him. Du. Live and let die. Bam, bam. Ja, det var inte det så. Live and let live. Och vart är det då? Ja, det är precis här. Okej. Jag ska plocka den tredje som var på det här hållet, va? Var det inte så? Jo. Då får vi se det här området uppe. Vi sprang ju aldrig upp hit, så det kanske finns en liten kista med någon onödig uppgraderingsmaterial som jag typ inte behöver ha. Varför det ska jag ta en liten tour för att se om vi hittar någon kista. Vi är inte åt det hållet. Oh. The wheel and crescent. Man kan inte läsa allt. Så. I want to know right away. Bad news. Yes. Good, actually. Something worth celebrating for a change. Only trouble is, the serving girl's still new to the job, so I can't leave her while I go and invite those I'd like to celebrate with. What exactly are you celebrating, if you don't mind me asking? I've come by a particularly fine bottle of red. A Gotan 66, no less. Gotan Rouge is the only good thing to have ever come out of the Empire. And most wouldn't part with a 66 if you held a knife to their throats. So I've heard. Bottle of red. Oh, so you know of it then? Clearly you're a gentleman of taste. A gentleman who might sympathize with my predicament, perhaps? Would you pass the good news to a few friends of mine? I'll give you a little something for your time, of course. Sounds simple enough. Sounds simple enough. Marvelous. You'll do it. Marvelous. Marvelous. You won't need to go far. All three of them should be right here in the market. There's Aldrich the porter, Milan the butcher, and Bolek, a guard over at the north gate. Three of the finest fellows in Boklad, if you ask me. Tell them to come to the tavern when they finish for the day. Stop by again when you let them know, and I'll give you your little something. Som här. Om vi ska analysera spel här. Inte, det här är ju inget unikt i det här spelet. Vi har en sidequest här nu. Han ville ha hjälp med att vi ska gå och prata med 3 personer. Person 1, person 2 och person 3. Och säga att de ska gå till hans bar. Och sen ska vi dit och prata med honom igen. På något sätt, hur blev det här någonting bra? Hur hjälper vi den här staden med det här? Vad får spelvärlden, alltså som vi är i, ut av det här? Alltså jag tänker liksom att det hade varit kul om man hade gjort en sidequest som på något sätt att man då gör någonting så att den här staden får bättre wealth, det vill säga mer rikare. Man gör någonting så att man får liksom mer items att köpa, udda saker kanske sker, man låser upp andra typer av sidequests som liksom ger bättre belöningar. Men här blir det liksom att jag ska prata med 3, få det, så får jag den där lilla renown och sen
That's a treacherous Fuck route it, to the best liksom. of times. Jag får tyvärr lov att säga att det är liksom ogenomtänkt sidequest. These feet haven't traipsed across. It's Oriflamme one day, then off to Canva the next. Alltså det är som en utfyllnad bara. The fatter the purse. Which is why there's no shortage of competition for some of the longer routes. I'd say I've done enough for today to earn myself a cup of something tasty. Thanks for letting me know. Thanks for letting me know. Visst, om man säger så här, jag behöver ju inte göra det. Men för att kunna få säkert de bästa sakerna som finns i spelet så behöver jag säkert ha en hel del renown. Det vill säga att jag måste typ klara nästan alla hunds, jag måste klara alla typ sidequest och bla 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 bla. Ska prata med honom också. Vi ska bara göra den här sidequesten, sen ska vi gå vidare. Are you Milan, the butcher? That's me. What can I do for you? The innkeeper's just had a special delivery. He thought you might like to join him for a cup of wine after you pack up for the day. He knows me only too well. And I've got a ham here that will go handsomely with a nice drop. Wine and ham to spare. Barclad clearly isn't suffering then. Comes with being the place everyone has to pass through to get to everywhere else. Those who travel the Crystal Road bring all manner of goods with them. We get meat from Sanbreque, herbs from Rosaria. Why, sometimes we even see curiosities from across the Narrow. My old man knew what he was about when he set up shop here all those years ago. Anyway, thanks for the good news. Oh, you know what? Maybe I'll shut up shop early. Wouldn't want to keep our friend waiting. Okej. Nu är det bara Bolek kvar här då. You won't find anything of this quality in Twinside. Let us through. Bolek. I'm looking for Bolek. I was told he'd be guarding the gate. Well, you found him. You're not here to enlist, I take it? The innkeeper sent me. He's just taken delivery of a rare vintage, a Gotan 66. He thought you might like a cup. I've never said no to a goat hand. I'm not about to start now. Thanks for letting me know. You must be a busy man. The market would be flooded with refugees if we weren't here to stem the flow. Oh, my heart goes out to them, all right, but we've got our orders. No papers, no passage. Plenty try to slip past us nonetheless. And every now and then, one of them's foolish enough to try and force their way through. And when they do, well, things can get nasty. You know what? That wine's sounding better by the moment. Well done. I wonder if the innkeeper might spare a cup of that wine. Ska vi gå och supa lite med vinet här? Tight-fisted swine. You won't find anything of this quality in Twinside. The caravan stops next to the checkpoint. Jug of snake spit for the road. Och varför kan vi inte få liksom att vi inte kan rida chocobo här inne? Det köper jag alla dagar i veckan. Men varför börjar ni inte springa snabbare här i byn för som man gör ute i det vilda liksom? Ja, nu sitter jag och gnäller lite på det här spelet. Det är inte illa menat. Jag är fortfarande väldigt kul med det här spelet. I spoke to your friends. They'll be along soon. That's fantastic news. Thank you kindly. Thank you kindly. Together. And the way I see it, that wine is as much theirs as it is my own. How so? Well, I wouldn't be serving anything but slops without Aldrich to go and fetch the good stuff for me. And then there's Milan, who always sends customers my way. And Bolek, an even-handed keeper of the peace, if ever there was one. Those three are the backbone of Barclad. Lose any one of them, and the market will soon fall apart. And without the market, I wouldn't have a single customer. I'd say that's worth a bottle of 66, wouldn't you? And more besides. Everyone needs a shoulder to lean on. Be they world-weary innkeepers or brooding swordsmen. Right, I'd better prepare for my guest's arrival. I hear you had me carrying a bottle of Gotan 66. If I'd have known, I would have sold the thing and lived like a lord. I'll settle for a cup, though, if you're in a sharing mood. A Gotan 66. Just as well I had something special of my own set aside. A bottle between the four of us might not be enough to drown our sorrows.
Very Right, kind. Here they are, the 3 pillars of Boklad. Sit yourselves down, gentlemen. The woes of the world may be monstrous in many, but there's nothing like a few good friends to keep the misery at bay. Never a truer word spoken. Like a true word spoken. Så, äntligen. Sitter de och tar ett glas. 300 XP, men 15 renown. Alltså, ingenting värt att lootmässigt göra. Så det här kändes ju bara... Så, då kör vi lite main story här nu då. Ska vi infiltrera. Eller åka med karavanen. Ska prata med Götz. Out of my sight, wretch. Och vi vet ju där att Annabelle har ju lurat kungen här bredvid att lämna tronen till deras pöjk. Och han som är Bahamut är lite piss på det. Here you are, good. Det är dit vi ska liksom. Try not to lose it again. Me pass! You found it! Oh, thank you so much. Nan would have killed me if I'd come back without it. I'll have to say thanks to Elle and Theo too. So should you, Honza. You and your friends don't have to steal anymore. If anyone threatens you again, you know who to turn to. We do. We do. And we already have. Miss L's given us a job shifting the chocobo shit out the stables. It's hard work, and the pay isn't half what we got from the stones. But if we stick at it, we'll keep ourselves fit. You stick at it then. And Goots, I'm sorry for stealing your pass. That's all It's right. all right. I've got it back now. And all's well that ends well. Eh? You said you're trained to be a blacksmith, right? Well, I'm gonna be your first customer. I'm gonna save up all my gil and get you to make me a massive sword. Wow. I'll do me best. Till then, eh? Nu drar vi. All right. We have a place on the wagon. Remember, Goots, we're mercenaries. You hired us to protect you. Mercenaries. And you remember the plan? You're to ride all the way to Twinside. Jill and I will go with you as far as the outskirts, then find our own way in. I'll buy that stuff I need. Right. And we'll scout out the Imperial's defenses. There's a square with a big bell tower right in the middle of town. If you get lost, or out goes wrong, we can meet up there. Right. Vart bor ringaren i Notre Dame? Bor inte han i någon bell tower? Och här är inte han lite så här slow in the brain. Precis som Götz. Tänker jag. Seat of the Imperial Court. I see. And you're quite certain your father has no knowledge of Ultima? I am. I have no Så heter jag difficulty det. believing a Ringaren i sinister Notre Dame. force has come to exert an influence on Sanbreque. Ja, vart bor han? Be that as it may, it is yet to claim my father. Ja. Better or worse, Jag his radiance speaks his own mind. bodde i en lägenhet. Then the fiend works from the shadows. I confess, when first you told me of this fiend, I had my doubts. And more than a few at that. A beast that labors to plunge Valisthea into turmoil, all in pursuit of your brother. But that wound is proof enough that evil is afoot.
Then I have your answer, Your Highness. You will join me in my fight. Bodde han i ett jävla klocktorn eller? Det var ju det frågan ställdes. Men du verkar ju inte vara riktigt fullt frisk i din tankeverksamhet idag. Nu verkar du vara lika slö som ringaren i Notre Dame. And with it all hope of a negotiated withdrawal. It is but a matter of time before they invade. If Bahamut is not here to meet them, lite slö i sinnet idag, geten. Att du är sjuk, ja, men det är inte slö. Det är inte samma sak. Att du är sjuk i huvudet, det är en grej. If we do not put an end to Ultima's plans, they shall face a far darker fate. The chaos he would wreak would sweep all of Valisthea into the abyss. The lives of every man, woman and child in the twins are at stake. I believe what you say, Phoenix. Får du sova lite mer? Du gick eller tidigt igår. But I have duties of my own, and I must discharge them. Vampire Survivor. Det är jobbiga saker på G här, verkar det som. Big shit's happening. What do you know of my blood? Oj, tillbaka här. I know that it is wholly unworthy of the highest offices of state, which rightly belong to those of purer breeding. Alas. Your bloodline runs through the Oriflamme gutter, from a whore who weighed her child's worth in gill. Have you threatened my father? Of course not. I merely whispered in his ear that his mongrel son is plotting a rebellion. What? Sylvester listens to the words of his astrologers. And they have ears too. You have been feeding them your lies. Annabelle. Should you remain loyal to Emperor Olivier, his radiance may yet crown your head with laurel, and not with tar. Fork-tongued witch! In consideration of your long years of service to the Empire, I shall forgive this uncharacteristic rudeness. Now hurry and make ready, Your Imperial Highness. Emperor Olivier expects much of you, Dion. Or should I say, Bahamut. May your fire reduce his enemies to ash, till all of Valisthea bows to its rightful ruler. Aj. Ute på djupvatten här nu. Alltså det är så här. Om man börjar handla andra som förväntar sig saker skit, då blir det problem. The flames of war shall spread ever wider, just as Ultima wishes. Forgive me. My family has caused you much grief. You are not her keeper, Phoenix. This is a matter for the Imperial household now, and as a member of that household, it falls to me to resolve it. At such time as that is done, what strength I have shall be yours. Jag tror också att jag ska skaffa sån här liksom Thank you. handskar som är som han har där, Bahamut, om man säger så, Dio. Och bara sitta liksom i så här fjompiga kläder och handskar så här bara inomhus och bara här sitter jag, coola killen. Jag kanske behöver gå ner lite i vikt för att kunna sälja in det ordentligt, tänker jag. Kan ju inte sitta med en fläskmage liksom, med såna där propiga kläder liksom. Terrence. My prince.
Tell me true. Do you Just det, believe de what var I'm ju about to ett do litet is wrong? kärlekspar där. We dragoons have but one leader, your highness. And we shall follow him unto the very end. Thank you. This is my decree. For their crimes against the crown, the traitorous Annabella and her usurping son shall be put to death, and the empire restored. Damn!